Sophiahemmets traditioner betyder oerhört mycket. Det är ju det som är basen någonstans. Hallå, hallå. Hej, hej. Det skapar en känsla av samhörighet och meningsfullhet. Kärnan i våran tradition är 130 år av ständig förbättring, utveckling och innovation. Jag valde att studera på Sophiahemmet högskola på grund av det goda ryktet och för de traditioner som finns på skolan. När jag började studera här så insåg jag också att vi alltid arbetar med den senaste tekniken, vilket gör att jag är väldigt förberedd inför framtiden. Det är lätt att tro att tradition är någonting att vi ska hålla kvar gamla, mossiga saker. Tradition är att utvecklas, att ständigt följa med i tiden. Det tror jag är det som är den röda tråden. Vi ska utföra god och tidsenlig vård. Det ska vara tillgängligt för människor ur alla samhällsklasser. För alla och en var. Tradition och innovation, de hänger ihop. Och det grundar sig ju på drottning Sofia. Det är bara om vi förstår innebörden och innehållet i vår tradition som vi kan fortsätta att vara i ständig förändring för att bidra till vård, hälsa, omsorg och till samhället. In 1884, Sophiahemmet was founded by Swedish Queen Sophia. The Queen had been visiting London, where she met Florence Nightingale, who'd worked with improving healthcare and started a separate hospital. It gave Queen Sophia inspiration to start her own nursing school. Det fanns inte sjuksköterskor. Det fanns naturligtvis olika former av diakoniverksamhet och så, men inte en utbildad sjuksköterska. Hade hon levt idag och gjort samma sak, då hade hon ju stått bredvid Jan Stenbeck och andra som, någon, som förändrade ett system. Idag skulle hon vara en entreprenör, men det kanske man inte kallar en drottning på 1800-talet. At first, the queen encountered great resistance from the doctors and the hospitals where the students practiced. In order to implement her ideas, she decided to start her own hospital, to provide care for everyone. An unusual thought at the time, but the queen was ahead of her time in many ways. There are many fascinating stories to tell about Sophiahemmet. It is here, for example, the gamma knife who revolutionized healthcare worldwide was developed. And here where Sweden's first clinic for IVF was founded. Another fact is that the Swedish film director Ingmar Bergman grew up here, as his father was the hospital priest at Sophiahemmet. Vi har liksom alltid gjort det vi gör idag, fast vi gjorde det lite annorlunda för. Men grunden är fortfarande kvar. Utbildning, pröva nya metoder och ge vård. Vi är inte till för oss själva. Vi är till för de som kommer hit. Nu vill vi satsa stort och verkligen ta den senaste tekniken som finns, för att det har hänt väldigt mycket med tekniken med datorer bara under de senaste åren, och där vill vi vara med i den utvecklingen. Vi streamar föreläsningar och det går att ta del av all information på skolans plattform. Jag som student känner en stolthet över Sophiahemmet för att vi alltid försöker ligga i framkant.